När du skaffar dig en uppfattning om någonting, om du tycker någon är snygg eller inte så snygg, om någonting smakar gott eller inte så gott, om någonting är varmt eller kallt, så gör du faktiskt aldrig det i ett vakuum. Den uppfattningen kommer alltid basera sig på en jämförelse. Du jämför det du just nu tänker på med något annat eller något du har varit med om tidigare. Dina åsikter, dina värderingar grundar sig på jämförelser. Det här kan låta lite konstigt. Jag menar, saker som gott och äckligt, det borde väl vara ganska objektivt. Men det är det inte. Du kan bevisa det här för dig själv om du vill, redan när den här filmen är klar. Genom att göra följande experiment. Ta fram tre vattenglas. Fyll ett med rumstempererat vatten. De andra två med varmt vatten och kallt vatten. Sen stoppar du ett finger i det ljumna vattnet och ett i det varma vattnet. Då kommer du upptäcka att det här känns ganska kallt. Sen byter du och stoppar det här fingret i det kalla vattnet. Det här i det rumstempererade vattnet. Nu är det här ganska varmt. Det är ju samma temperaturgrad. Men för dig är det kallt eller varmt beroende på vad du jämför med. Den här mekanismen är utmärkt för dig att ta kontroll över om du vill få folk att till exempel välja det du vill att de ska göra. Låt oss säga att du har en Pojkvän som har en lite mindre äventyrlig klädsmak än vad du. har. Och Du är rädd för att han kanske ska lämna tillbaka den där tröjan som du kommer hem med. till honom. Men om du då kommer hem med den tröjan och en annan tröja som är lite värre Då kan du låta honom lämna tillbaka den. Men den här tröjan kommer ju i jämförelse inte vara så farlig. Och Chansen att han bär det du vill ökar radikalt. Ett annat... Enkelt exempel är om du vill låna pengar. Om du skulle fråga en kompis om du kan få låna 100 kronor kanske du får ett nej. Men chansen att få ett ja ökar betydligt om du först istället frågar om du kan få låna 1000 kronor. Ja, det är kanske definitivt blir ett nej. Men då kan du backa lite och säga, ja men en hundring då? Ja, i jämförelse med tusen låter ju inte 100 som speciellt mycket alls. Och chansen att du får dina pengar är betydligt högre. När vi bedömer vad vi tycker om någonting så gör vi alltid det genom att jämföra med något annat. Så Vill du att någon ska tycka det du tycker eller till och med välja det du vill att de ska välja ta kontroll över vad det är de jämför med.